pour se servir. Konstaterar spelet bra. Så är ju kanske stoppar problemet av oss med mindre än många trodde. Kolo tror jag har gjort en karriär. Han har spilt, får vi alla säga, till toppkaraktär vidare säsongen. Kimpian och Pires stoppar en Kirian Rikoma. Mot Rikert. Slår en tidig mot Kanel. Pires!